Vi tog bilen till Fårösund och där åkte vi på en bilfärja som går över till Fårö. Och den här är helt avgiftsfri och tar ungefär 6 minuter. Sen när vi kom över till Fårö så åkte vi vidare till Kutens bensin och Creperi Tatti. Och det här är en nedlagd bensinmack från 50-talet. Och den är speciellt att den måste vara det. Fårö är med nu, ja. Vi ska till Creperiet. Och det är så många gamla bilar här. Titta! Det är som en skrot liksom, och så är själva restaurangen på en skrot. Med Danny kommer ju vi här. Med Danny Jo. Jag hade två flugor på mig. Så du följer mig. Så om ni åker till Fårö så måste ni verkligen besöka det här stället. Det är så himla gott och mysigt. Det är havet! Det blåser lite då, men sen får ni bada i pool. Nu ska vi bada i vågorna. Sudersand heter det. Ja. Vi hade bokat en stuga på Sudersand Resort, men innan vi checkade in så gick vi ner till havet. Den här stranden, Sudersand, den blir varje år kontra till en av Sveriges 5 bästa stränder. Vad de bryter. Det har Johan varit i Filippinerna, var det sådana jättevågor. Ja. Då gick det ut. Var det ännu större? Ja. Och då när vi kom ut så fick vi kämpa för att simma och komma in igen. Och de drog ut hela tiden. Det var det farligt för det. Väldigt skönt var det idag i havet. Det är på Sudersand Resort. Vi ska bo i en stuga här idag. Det är jättekul. Det är jättehärligt. Det var fint. Efter havet så gick vi till poolen på campingen och badade.
Och där fanns det en rutschkana som barnen tyckte var väldigt kul. Och sen så var det väldigt skönt för att poolen var uppvärmd. Så det var riktigt härligt. Sen så checkade vi in i våran stuga och vi hade valt en familjestuga med 4 bäddar och den var liksom i 2 plan. På nedervåningen så fanns det en bäddsoffa, matplats, kök och så fanns det ett badrum och dusch. Så det var en väldigt rymlig stuga och en stor fin uteplats på utsidan. Och som ni såg så fanns ju en bäddsoffa med 2 för 2 personer på nedvåningen. Och för att komma till de andra 2 bäddarna, då var man tvungen att gå som en trappa på utsidan för att komma till det rummet. Och då kom man till ett jättemysigt loft med 2 bäddar och en liten sittgrupp och lite förvaring. Så det här kan man ju tänka på om man åker med små barn. Nu funkar ju det här för oss, men alltså att trappan är på utsidan, det är ju lite speciellt. Då skulle jag alltså bädda upp den här bäddsoffan. Här ska ni leka sen. Ja. Och nu ska vi gå på en restaurang och käka här på campingen. Väldigt, väldigt fin camping. Den här kurvan. Ja, här provade ni förut. Och köra. Men vi hade nästan ingen mat. Och nu har ni badat pool så länge som man får typ. Så nu måste vi gå och äta. Vi hade inte bara någon mat att laga själv. Så vi tänkte att vi skulle gå till restaurangen. Är det här en gammal båt? Ja, en gammal båt. Ja, det visste jag. På campingen fanns det en jättemysig restaurang och där barnen beställde pizza och vi beställde in lite olika tapas. Supergott var det. Nästa morgon så åt vi frukost på restaurangen och vi valde att göra så för att eftersom vi bara skulle sova en natt så ville vi inte städa en massa i stugan innan vi skulle åka. Det var väldigt gott. Känner du Eddie också? Sen checkade vi ut och så åkte vi hem till lite längre bort på stranden. Tog vi lite smoothie och milkshake. Har du en skål eller? Va? Har du en skål? Mm, vad god. Skål. Det var din god. Ja. Den var jättegod. Nu ser jag här. Ja, de är i kåkorna med. Ja, de är med. Va? Sen gick vi ner till stranden och det var ju samma strand som vi var dagen innan. Bara att det var några 100 meter längre bort. Och så badade vi. Hade en här, ett par härliga timmar på stranden. Det här är en glassbar. Ifall det var mer.
Och sen så gick vi tillbaka till restaurangen som vi var tidigare, så åt vi lunch där innan vi drog vidare. Pappa, du hade rätt och vi lyssnade. Vad bra! Det är rå äggula mitt. Och sen åkte vi vidare till fyren på Fårös nordöstra udde. Och den här fyren, den tändes första gången den 21 oktober 1847. Och stränderna runt fyren, de är väldigt, väldigt vackra, men inte särskilt badvänliga. Sen så satte vi kurs mot Langhammars naturreservat. Det är ett av Gotlands mest kända raukområden. Och det är ungefär en 50-tal mäktiga raukar. Och en del är liksom upp till 10 meter höga. Nu är vi framme vid raukarna. Och så nu ska vi gå där, sen kan vi åka till den blå lagunen. Här har vi varit en gång för flera år sedan när Hugo var liten. Och Sigrid. Jag har varit här många gånger. Men... Har du? Ja. Flera av raukarna påminner om ansikten och den mest kända kallas för Langhammarsgubben, där den ni ser här. Det här är ett sånt fascinerande område. Och raukar, de har bildats och formats genom erosion av väder och hav. Alltså när mjuka bergarter har brutits ner och kvar står den här hårda kalkstenen som raukarna utgörs av. Det är dåligt med flick. Det är två svanar. Nu har det jag kommit upp. Ja. Det där var väldigt bra. Har de bättre att uppleva på? Applåd! Juhu! Bra! Det här är ett område som jag verkligen tycker att ni ska besöka om ni åker till Gotland. Det får du. Barnen tycker också att det är väldigt, väldigt spännande och speciellt. Få se. Oj, vad den klickade fint. Hur ska du komma ner?
De är helt rosa. Jag vet faktiskt inte, men... Får jag inte plocka? Sen var det dags att åka från Fårö över till själva Gotland, Huvudö och nya äventyr. Och kolla gärna på vår nästa video, för då kommer vi att besöka den blå lagunen och Visby, och Kneippbyn kommer också så småningom här. Så prenumerera gärna på vår kanal och tack för att ni tittar!